Hej på er! Nu var det länge sedan jag hade en videoupdate. Jag gör inget speciellt, lyssnar på lite musik eller har sänkt av musiken så att ni ska höra vad jag säger. Idag blir det Haninge centrum med Jenny. Äta glass och prata och sånt som tjejer gör. Theo ligger och sover. Jag tröttade, vi var ute i regnet. Usch, jag hoppas sånt här väder. Hoppas att det är bättre imorgon. När jag åker till Finland, där har det varit ännu sämre väder, så det känns ju super. Saknar Mikael. Det är jobbigt. Men om 28 dagar, dags att börja räkna ner igen, känns som att jag gjorde det precis, och det gjorde jag ju faktiskt. Men då blir det en vecka, och en vecka är bättre än 4 dagar. Men nu tänkte jag vänta på att lilla Jenny ringer mig.